Hej YouTube, det här är Adam Gaming och nu ska vi göra en unboxing på NHL 15 på PS4 faktiskt. Jag ska köpa PS4 imorgon så att det ska bli kul. Let's go, let's unboxing this bitch. Så här har vi själva grejen då. Jag måste ha någonting och vi ser. NHL. Så vi ska unboxing det här. Kommer samma sak, jag ska bara visa. Så vänta lite. Så här också. Ska jag bara så. Ta min iPhone. Det här är då.
kommer säkert en gång ungefär. Så. Ja. Så öppna. Vårdtid och sånt där. Vårdtid. Och tid. Det är där. Så har vi disken. Byta in. Så ska här. Det blir inte så mycket vad att spela. Det var FIFA 15. Nästa unboxing är NHL. Det ska bli kul att se hur de har gjort det här spelet. Det är SHL, men det är viktigt. Kom snart efter. Klar. Samma sak egentligen. Och Ultimate Team. Där. Det är typ samma sak grejer i den här också, så att ingen bryr sig om. Tycker jag. Det är bara typ om man läser grejer man kan läsa. Skivan. Ja, där var min unboxing på FIFA 15, PS4 och jag ska köpa konsolen imorgon. Och vi säger hej då, det här är Adam Adamski Gaming och tack för att ni har kollat. Och ni kan ju också skriva något i kommentarer som ni vill. Och ni får skriva vilket lag kan vara, vad jag kan vara och så på FIFA, NHL, karriärläge och sånt där. Och jag ska köpa spelare om ni vill, men ja. Jag heter Adam Adamski Gaming och vi ses i nästa video.